Programledarduon Soraya Lava och Martin Gärborg utgör för många svenskar en viktig del av morgonrutinen. Martin har under många år underhållit publiken i TV4 och blivit en otroligt folkkär profil till följd av det. Tillsammans med sin vapendragare Soraya Lava bjuder han på högt och lågt under månarna i Nyhetsmorgon. Humor och allvar blandas om vartannat och de har blivit en rejält omtyckt duo hos tittarna. Under sommaren har Martin lagt ut massvis med härliga bilder på sociala medier och han verkar stormtrivas med tillvaron. Han har klipphoppat, åkt båt, hängt med får och badat. På hans Instagram har han vid flera tillfällen den senaste tiden även delat med sig på bilder av en liten hund som han lånat. Men nu verkar det som att den lilla lånehunden väckt hudsljushjärtat totalt och familjen faktiskt har tagit steget att skaffa en egen vovve. På Instagram presenterade han den lilla hunden som en Järborg och på bilden syns en bedårande liten svartvit fluffboll. Mike är en cavapoo, en blandras som består av Cavalier King Charles Spaniel och Pudel. Domestikerat beskriver hundrasen som att de oftast är intelligenta, vänliga och väldigt familjevänliga husdjur. I kommentarerna får Miken många fina kommentarer om hur gullig hon är. Där dog jag sötdöden. Så söt ser ut som ett gosedjur. Och hjälp så söt! Även Soraya Lavasani lämnade en kommentar om hur söt hon tyckte kollegans nya familjemedlem var, men gulli, skrev hon.